で。Eric, on the recorder. Da da da. Da da da. Rulltårta. Vad är det för någonting här idag? Vad är det för någonting här i? Det är ägg. Var kommer äggen ifrån? Hönorna. Hönorna? Vart då någonstans? Från dagiset. Från dagis, aha. Oj, oj. Vad ska ni göra nu? Jag tänkte jag får toppa. Kan du assistera lite? Om jag håller i hårt så skruvar du. Tror du kan det? Tack. Nu kan du själv. Tack, tack. Nu är det nog färg på locket där. Så ta inte på det. Du får inte bort färgen nu, eller? Va? Locker då? Galningar. Det är ju jul, vi måste göra rödrulltårta. Nu ser det ut som en död höna. Ja. Nu ser det definitivt ut som en död höna. Jag såg den! Nej, det här var inte familjevänligt längre. Tack för att ni har tittat. Hej då!